någonstans. 5 gånger 1000 meter i en fart som är mellan 10 kilometers tävlingsfart och 15 kilometers tävlingsfart. Så ganska hög men behaglig fart. Allt för att höja komfortzonen då i lite högre farter. Jag har sprungit ner till elljusspåret nedanför huset där jag bor. Och jag har gjort så, istället för att ha kilometermarkeringar så springer jag i 4 minuter jämnt. Och sen är det 3 minuter vila och så kör rullar vi på så. Så då ska vi bara fixa klockan. Och så är vi iväg då.